Sofie Nashemsson, Ekvall-forskare på Handels. Varför är S:et i ESG så viktigt? S:et i ESG är ju lika viktigt som de gröna målen. Hälften av de globala målen är kopplade till det sociala. Och självfallet har det alltid varit viktigt med S:et. Men det nya nu, det är ju att vi är även i de västerländska ekonomierna som redan är ganska framgångsrika, speciellt ett land som Sverige där vi är, så ligger framme med vår välfärdsstat, att även vi börjar se att vi kan göra skillnad och förbättra oss på det sociala området och att företagen behöver följa upp vad de gör på det sociala området. Och det är något nytt och det har kommit mycket efter covid bland annat som gjorde att det blev väldigt tydligt att vissa grupper var utanför och du hade hela hälsofrågan och framförallt ute i Europa med många små och medelstora företag som fick ekonomiska problem och då har vi en sysselsättningsfråga och sen har vi hela bostadssegregationen och miljonprogrammen som behöver renoveras i Sverige. Och det är ju många av de stora städerna ute i Europa har utmaningar på sociala området, men i allra högsta grad ett svenskt problem också. Men om vi stannar till vid den här frågan, att följa upp, hur ska man företagen lättast göra för att följa upp? Ja, det finns ju tre nivåer här. Först kan du ju börja med exkludera, barnarbete, mänskliga rättigheter, det vill säga grundläggande OECDs grundläggande riktlinjer och FNs deklarationer för mänskliga rättigheter. Att man följer det, så här, check on that. Och sen kan vi börja med att investera i företag som är goda så att säga, och följer regelverk. Och kanske exempelvis ett läkemedelsbolag, ett fastighetsbolag med mycket, mycket hyresfastigheter, en skolkoncern eller andra sociala verksamheter. Sen kan vi gå steget till och det är väl att investera för att göra en positiv påverkan. Och det vill säga se till så att de företagen som exempelvis ett fastighetsbolag att de också hyr ut till folk som står långt ifrån, som är hemlösa. Se till så att hyresgästerna har råd att bo kvar i samband med renoveringen och ha program på det. Och vad som har blivit väldigt populärt i alla företag, det är ju exempelvis att man börjar anställa marginaliserade grupper på arbetsmarknaden. Det kan gälla folk som är språksvaga, som är nyligen invandrare. Det kan handla om folk med olika former av handikapp och att man ser till så att man har det anställda. Vi har ju sett det ganska länge i våra livsmedelsbutiker. Men vad som kommer nu det är ju att alla företag bör ta ett samhällsansvar genom att erbjuda jobb och sysselsättning för folk som står långt ifrån arbetsmarknaden. Och sen, så att det kommer på olika områden. Men vad händer om bolagen faktiskt inte anställer det här och tar sitt ansvar? Vad kommer ske? Det så kan man göra det klassiska och det är om du köper aktier. Man går på bolagsstämman och röstar. Och där har det är ju exempelvis det om vi tar liksom så här en del oljeföretag som har exploaterat i oseriösa länder. En del gruvbolag där vi pratar om olika metaller. Då kan man ju liksom avinvestera dem. De företagen. Men vad som är så spännande som jag tycker nu, jag tittar mycket på lånemarknaden. Och tar du en obligation, då pratar vi miljardbelopp som du köper, som du investerar och lånar ut pengar. Ofta pratar vi då om att det är pensionsfonderna som gör detta för oss. Och vi har alla pengar i våra pensionsfonder. Och en obligation förfaller var femte eller var sjunde år. Och det gör ju att om ett företag har åtagit sig att göra en social nytta, exempelvis sälja läkemedel till lågt pris som når ut till utsatta människor i något afrikanskt land. Om de inte levererar på det, då får ju företaget dåligt rykte och då får de svårare att ge ut sin nästa obligation. För obligationerna förfaller och refinansierar sig hela tiden. Om du investerar gör samma investering i bolaget på aktiemarknaden, då kan du skrika det hes på bolagsstämman. Men ingenting händer. För företagen gör ju inte nyemissioner hela tiden. Så att det här gör att lånesidan är väldigt mycket mer potent än aktiesidan. När det gäller hållbar omställningen. Både på gröna och sociala sidan. Och sen kan vi nästa steg få bankerna att ha gröna lån
och sociala lån. Och då når du ju ut till alla små företag också. Så att det här är jättespännande hur vi driver hela finanssektorn att ha både gröna och sociala mål i sin kreditgivning. Tack så mycket.